Leif har varit expert i flertalet tv-program om brott, bland annat under 12 år i TV3, S Efterlyst och under 13 säsonger med Camilla Kvartoft i Veckans brott på SVT. De senaste åren har dock GW mest syns i TV4 där han haft flera egna program som GWs mord, Brottsjournalen och Leif GW om. Men de flesta känner nog ändå igen honom mest från Nyhetsmorgon, där han på sitt underfundiga vis kommenterar och ger sin syn på aktuella brott. Leif GW Persson har nu hunnit bli 78 år gammal, men ser inte sin ålder som en anledning att sakta ned jobbmässigt. Han hoppas på att kunna jobba in i det sista, bokstavligt talat. Hemligheten är att inte känna sig gammal, helt enkelt, tills jag dör hoppas jag. Jag dör gärna mitt i en mening. Jag gillar att umgås med yngre. Gamla människor har en tendens att stelna och bli rigida i sitt tänkande, då blir det inte så jäkla kul. Säger Leif GW till ICA-Kuriren. Rädslan för döden, den är naturlig, ja, det är klart. De som säger något annat tror jag hittar på, säger han till ICA-Kuriren.